I mitten på januari 2021 så sätter jag igång ett nytt program som heter Tapped In Queen. Det är för er som längtar efter att få utveckla och öva på er intuition i en gruppmiljö med likasinnade kvinnor från hela Sverige, möjligtvis från olika delar av världen också. Vi får se vad som händer. Vanligtvis är det svenska som dras till mig, men vi får se. Så i en grupp där vi får öva på och lära känna vår intuition på djupet med vägledning av mig själv. Så det viktigaste jag ser och har själv upplevt på den här resan är att börja arbeta med min intuition och att hjälpa andra att arbeta med sin intuition. Det är att försöka hitta den här speciella koden som vår intuition kommer med. När vi vet exakt hur vår intuition känns, ser ut och upplevs, alltså inuti oss själva, så blir det mycket lättare för oss att urskilja vad som är intuition och vad som är allting annat. Och det är det vi kommer gå igenom i det här programmet. Du kommer få hjälp att se skillnaden på intuitiva budskap och rädsla, intuitiva budskap och önskedrömmar eller önsketänkande. Vad är det som verkligen är sant för dig jämfört med vad är det som din fantasi springer iväg och skapar åt dig? Vi vill börja arbeta med vår intuition, speciellt om vi är i ett andligt uppvaknande, speciellt om vi redan arbetar inom healing eller vi arbetar som kanske som coach eller mental tränare eller i princip vilket yrke som helst. Det spelar egentligen ingen roll. Det är life skills som vi vill ha för att kunna leva optimalt. För att kunna leva i linje, in alignment med vår själ, med vårt hjärtas röst. För det är när vi lever i alignment som vi känner de här känslorna av äkta tillfredsställelse. Vi känner en connection med någonting högre. Vi känner att det vi gör i världen har ett syfte, att det är meningsfullt. Och i min upplevelse så är att leva från vår intuition, det är det som leder oss på den resan. För vår intuition är vår själs röst. Det är också jätteviktigt att säga här att ibland så känner vi att när vår intuition säger någonting till oss så kan vi vara ganska rädda för att fullfölja eller ta handling, take action på det som vår intuition, åt det håll som vår intuition pekar oss. Därför hjälper det enormt att ha en grupp med likasinnade kvinnor som finns där och stöttar oss och som hjälper oss, som kan hålla oss när vi blir lite rädda. Och det jag har märkt under 2020, det största jag har märkt under 2020 som har varit enormt stor ögonöppnare för mig, det är kraften och vikten av att ha ett systraskap. Och det är därför jag kommer nu 2021 att fokusera jättemycket på gruppprogram, för jag vill bygga ett stort community av kvinnor som håller varandra och i och med att vi håller varandra, att vi vågar blomma ut, att vi vet att vad som än händer så har vi gruppen, vi har communityt, vi har våra systrar som håller oss i det här. Och för mig så har det varit enormt viktigt att verkligen uppleva det här, att verkligen se hur kraftfullt det kan vara när vi håller varandra, när vi finns där för varandra och hur mycket mer mod vi får att släppa taget om det gamla och kliva in i det nya när vi vet att oavsett vad som händer i det här nya så har vi ett starkt gäng, vi har ett starkt band med personer som verkligen betyder någonting för oss, som är viktiga för oss, som vi har skapat en connection med, som har oss och som tror på oss och som hejar på oss hela vägen in i mållinjen. Det är enormt viktigt och jag tror att många kanske är på den här andliga resan ganska, att vi är ganska ensamma, vi kan vara själva i det. Så därför känns det extra viktigt att verkligen göra det här till ett gruppprogram. Så det här programmet, Tapped In Queen, kommer med en investering. Det är lågt pris. Om vi jämfört med mina andra erbjudanden så är det ett jättelågt pris för vad ni får. Så är det någonting som ni är intresserade av, ni vet hur mycket det kostar och så vidare, så kan ni höra av er till mig på hey@intuitionscoach.se. Det skulle vara superfint att ha er med, speciellt er, I see you, ni som har följt mig under en längre tid, men som kanske inte riktigt haft råd eller inte riktigt vetat om det är rätt att gå in i ett program med mig eller att arbeta privat med mig. Det här är det perfekta tillfället att få en liten smak, att få en känsla för vad det är som vi skapar tillsammans när ni arbetar med mig.
Och det är därför också jag har, det har varit min intention att ha ett lägre pris, så att ni som har suttit på staketet och väntat inte har några ursäkter längre för att komma och hänga ett tag och utforska din intuition tillsammans med mig, utforska dina gåvor tillsammans med mig, låta oss, mig och de andra i gruppen få se dig, få se hur kraftfull du är och hur magisk du är och hur mycket du har att ge. För det är det vi, jag ser i varenda gruppprogram, är så att vi verkligen, vi öppnar upp och vi vågar så här stråla i vårt autentiska, äkta ljus när vi känner den här gemenskapen och vänligheten och värmen och kärleken från våra medsystrar. Och att ha det samtidigt som vi övar på vår intuition, jag menar, vad kan vara bättre än det? Det ska bli så himla kul att få göra det här tillsammans med er, och det vill jag också säga att det är jätteviktigt att vi har kul. Jag har hållit i, ni får inte vara med i det här programmet om vi inte har kul. Jag har hållit i och håller fortfarande i ganska mörka program just nu. Jag håller på mycket med shadow work, som är den mörkare, lite mer tyngre aspekten av spiritualitet, och jag älskar det, I love it. Alltså det är verkligen det bästa jag vet nästan. Att hålla i sånt här arbete, för det är så rått, det är så ärligt, det är så kraftfullt. Men hela mig längtar efter lite lätthet. Jag vill bara ha lite roligt ett tag. Och därför skapade jag det här programmet Tapped in Queen. Det blir roligt, vi har roligt tillsammans. Det är ingen, vi behöver inte gå in i någon så här tung, nu ska vi prata om allt som är jobbigt energi. Det är klart att det kanske kommer utmaningar. Men vi går in i det här som att det är en lek, och vi lär oss att använda vår intuition, vi lär oss att använda våra intuitiva superkrafter på ett sätt som är roligt, som är lätt. Vi kommer skratta mycket och bara lära känna varandra och bygga nya kontakter möjligtvis för livet. Så jag bjuder in dig till det här, jag hoppas verkligen att du vill vara med. Det ska vara superfint att se dig där, speciellt om du har följt mig under ett tag och väntat på rätt tillfälle, så känns det som att maybe this is it, I don't know. Jag hoppas att du har haft ett fantastiskt början på 2021 och att jag får se mer av dig snart och att du hänger med på Tapped in Queen. Maila mig på hey@intuitionscoach.se om du är intresserad. Så hörs vi snart igen. Puss puss!